Well, the European Union, I think it's quite good. I think it's something really modern. I think it's the future. Maybe this should happen in other regions. Europäische Menschen das hinbekommen, dass es funktioniert. Jag är dansk och jag är europeisk. Jag som är karvatica, jag som är europeanka. Jag är fransk och jag är europeisk. Jag är europeisk. Du är svart. Du är som är europeisk. Soy española y soy europea. Som slovak, som europa. Bonjour de Belgique, ich komme Belgien, ich bin Europäerin. Es ist Litzeboja, es ist Europäer. Jestem Polakiem, jestem Europejczykiem. Tyle tyle, ja też jestem Europejczykiem.